Samuel, vad fan är grejen med 50k? Vad händer? 50k subs? Yes. Ja, fan. Alltså, jag har en riktigt, riktigt så här nice grej. Jag har tänkt på det här i flera månader. Och det är, alltså, många av er vet att jag gymmar väldigt mycket. Och då så här, käkar man mycket. Och det finns en challenge här som många som så här, gymmar gör. Och det är så att man ska käka 10 000 kalorier på en dag. Typ så här, ett dygn eller typ 12 timmar. Vad är det typ? Ja, ett dygn. Ja, ett dygn. Men jag tänker göra det på typ 12 timmar tror jag. Eller ja, 12 typ. Tills man vaknar tills du går lägger. Ja, jag kommer vakna typ så här 10 på morgonen kanske. Så tills jag går lägger mig. Tills klockan blir 12 på natten typ. Ska jag käka 10 000 kalorier under hela dag. Och jag kommer filma och visa allting. Och det är min special helt enkelt. Alltså 10 000 kalorier är riktigt, riktigt mycket. Alltså vad käkar en normal person om dagen? Kanske 1,5 till 2. Ja, 1,5 till 2,5 typ. Ja. En normal person som tränar kanske käkar typ en kille typ 2,5 till 3. Ja, 2,5. Ja, 2,5 typ. Ja, och jag ska käka 10 000 kalorier. Och för er som inte är så insatta i typ vad kalorier är, det är typ, vad fan kan man, hur ska man förklara det? Kostexperten John, alltså, vad har du på det här? Det är energi, alltså det är liksom... Ja. Men hur mycket energi du frir dig. Så det, egentligen är det ju, desto mer kalorier desto onyttigare. Ja, så jag ska äta skitmycket onyttigt. För det är mer kalorier, onyttiga grejer liksom. Och jag tror inte, jag vet inte vad jag kommer klara här. För det är jävligt många, alltså stora bodybuilders som är stora som fan. Alltså många klarar inte det. Så det blir en liten challenge. Det blir fan en svår challenge som fan. Och ni som tror att det är lätt det här, ni kanske sitter på kvällen och är lite hungriga. Det här är inte lätt. Det är fan inte lätt. Jag tänkte också bara, det här kan vara fett lätt. Men jag testade att käka skitmycket idag typ, när jag var hungrig. Eller vet du det? Ja, men sen när man så här, väl blir mätt. Alltså ni fattar inte svårt det är. Och sen ska man käka typ så här 9000 kalorier till. Det är skitsvårt det här. Det här kommer bli en fan jävligt stor utmaning. Jävligt tufft. Men grejen är att... jag kommer ta mer på typ en, typ, det blir fan typ en day in the life typ alltså. Mm. Det blir typ det. Ni har bett om det så nu får ni det. Vi kommer filma nu när vi drar iväg och köper alla grejer. Vi ska köpa liksom saker som innehåller 10 000 kalorier. Så jag kommer ta mer till Ica eller Willys Bruno. Ska vi då handla lite där? Och sen imorgon på morgonen så när vi vaknar, det är jag som ska göra det. Men John och ja, allt som liksom, filmar ska filma och hänga med liksom. Jag ska gymma och grejer också, så jag kommer ta med er på allt. Och visa när jag käkar allting och visa hur mycket kalorier det är och allting. Och visa att jag liksom verkligen käkar det. Det här är min 50 000 special, ni kanske inte förväntar er det här, men... Det blir nice, det blir skit nice. Jävligt nice. Ja, det är det. Nu sticker vi till Willys. Okej, vi är utanför Willys här nu, Sickla. Vi ska då käka lite... Käka? Vad fan? Vi ska dra och handla lite. Håll chef. Vi ska då handla lite nu till challengen, 10 000 kalorier. Vi ska handla allt möjligt skit, så jag tänkte filma när jag liksom går och liksom visar vad jag köper. Så är med. And all the while I just got closer to going too far. So now... Den här, det är 511 kalorier per 100 gram och den här är i 125 gram. Så det är typ, ja, det är typ 550, nej det är fan mer, det är typ 600, ja, kalorier i det här lilla paketet. Ska vi ta typ två såna? Ja, det är bra. Ja, så ta under dagen typ. Folk kommer ta typ såhär, baxar typ. Kakor är ju fan the shit. Hallå, kom. Oj. Det här har vi Eldorado. Sådana Eldorado-munkar i paketet. Här, de här citronmuffinerna vi kastar på folk. Vi satte det på bilarna på antennerna. Oj, det här. Oh. Låt mig kolla. 450 kalorier per 100 gram. Och den här är på 350 gram. Det är asbra, hallå. Den här är 350 gram och det är 450 per 100. Det här är bra. Nej, allt över 500 är bra. Det här är bra som fan. Det var ju det. Det väger inget. Ja, det här är bra. Ska vi ta typ? Ja, men hallå, prata med videon så väl. Va? Alltså okej, okay, den här är asbra. För det är skitmycket kalorier här. De är så här flottiga och grejer. Det är så här bra. Den åker ner i vagnen. Ja. Nu har vi 2000 kalorier. Vi ska 10 000. Så. Vi kör vidare. Ja, det där är ju frukt av... Frukt och gröt! Du kör fel! 100 kalorier. Här, fuck det här. Fuck det här. Nej, inte fuck det här. Här har vi det. Här har vi det. Okej. Okay. Där, det här är det. Det är de bara. Kolla, det är typ 401 ska det vara. Nej. Ja, 401. Kolla här. Andra sidan.
Den här väger... Den här väger... 350. Det är typ 1,7-1,6 i den här. 1,700 kalorier i det här lilla paketet. Du slänger inte två. Det här är chokladflingor. Eller vad är det? Här ser det såhär skitnyttigt ut. Så vad vänder man så bara är såhär. Största såhär bulkgrejen. Chokladpuffarna så åker ner i vagnen. Också så. I bara skit. Ja, det är, vi jagar mer. Känner att vi kan få lite mer mat. Såhär mat. Ja, alltså mat. Nu har vi bara snacks. Ja, men, ja. Såhär, vi ska hämta lite pizza snart. Inte för att det är så bra mat. Alltså, om du käkar för mycket socker. Det kommer bara må illa. Ja, du måste ha lite saffet. Alltså va? Just det, mjölk. Vad fan? Mjölk. Vänta, chill, jag går hämta mjölk. Det där är till fingrarna, eller? Ja, precis. Och typ såhär, bara ifall... Nej. Bara ifall det blir topp. Ja, nej, du vet det du drack i Falun. Exakt. Va, ska jag ha det till... Men jag tror inte det kommer bli lika gott, helt ärligt. Det kommer bli för mycket, tror jag. För vi skulle ändå inte räkna med mjölken. Ja. Och det är ändå choklad i fingrarna så. Och jag ska inte räkna med de där kalorierna ändå. Så det är bara onödigt. Ja, här, vi ska ha 3 ostar. Där snackar vi. Vi kollar, ta upp alla. Jag har alltså gjort en pizza idag, det var 1100 kalorier. Och den var inte stor alls. 256 gånger... tar, oj. Jag snackade med några grabbar på gymmet, han har käkat en så här 4 ostar pizza. Det var typ så här 2000 carbs. 256. Vänta, gånger 5. Ej, det är 1000, över 1400 kalorier här. Men vad är det för, hur många kalorier på den här gången? 256. Ja, 251. Jag har käkat den sådär, man blir fett mätt. Alltså, jag känner... Den är fan tjock. Den är asjock. Men den är 540 gram så... Det är så jävla mycket, den ser så jävla stor. What the fuck, den här är ju asbra. Den är asbra. Vänta, va? Det måste, nej, det här måste vara... Yo! Is it a prank? Är det ett prank? 256. Nej, vart är kameran? Kolla. Ja. ser ni liten här är? Den här då, har mer kalorier i sig än den här. Totalt? Ja, det måste bli det. Eller vänta, den här väger inte lika mycket kanske. Nej, men det är en pizza som är 873. Mm. Och det där är... Men jag tror fortfarande det här är lättare. Det här är 692, en halv. Det här är en halv pizza, 692. Fast fortfarande, det här är mer... Men kan klämma fler sådana? Det är mer kalorier i sån här per gram än vad den här. Och den där tror jag är lättare att klämma. Då tar jag typ 3 sådana här. För den här ser ju, det är för mycket rustik här. Ja, men jag tar typ... Fan vad roligt. Oj, jävla kvar. Den här var 229 och den här är 273. Vad fan är skillnaden? Det måste vara salami typ. Ja, det är nog fettet typ. Men jag tar 3 salami då. Ja, bra. 873 gånger 3. Jag kan ta det. Ja. Det blir typ 2600 kanske. Ish. 2619. Okej. Okay. Haha, matten är på topp. Jävlar, det här har man lärt dig. Alltså. Men det är inte värt. 10 mer. Och de är äckliga. De här är goda, så jag tar dem här. 580. Nej, men nu... Oh, det var fan liten. 225 gram. Den här väger ju nästan... Alltså den väger ju lika mycket som... Nästan lika mycket som den. Alltså det diffar liksom... Bara, det är inte så mycket kalorier. Ska vi bara svänga i den här? Ja, klar. Och hoppa upp på mig. Samman, förstår du hur mycket du har att klippa sen? Alltså den här videon, David Blades var typ så här 50 min tror jag. Den här kommer bli... Ja, men det... Vi ska räcka imorgon också. Den här kommer bli typ 40 kanske. Den, alltså det där är inte ens bröd. Nej, vi tar bara den här. Det där är inte ens bröd, det där är så här formbröd. Det är typ rubiatorn och skit. Men hallå, om vi tar den här och sen BI, då är vi klara. Ja, men då ska du äta allt. Ska du äta allt? Allt, du ska rensa varenda jävla hörn. Du måste ta lite för ifall du tröttnar. Jag tror det skulle bli så här korg. Ja. Oh, okej. Jag känner kakor. Vi har den här kakor. Nej, men de har Oreona. Släng ner lite sånt. Ja. Alltså Oreos i shaken. Åh, där har vi det. Där har vi det. BJ Oreos. Alltså det skriker ju, vad heter det? Rich Piana hela. Det här är shaken till båda de här två. En BJ chokladsås. Vi försöker få ut typ 2K i BJ totalt med allting. 480 per 100 gram. Det är bra. Men core smakerna Samuel, det är så här typ det är annars som inte kostat av sin fris. Vänta. 245 per 100 och det är 400. Det är över 1000 här. Men vart är de här core smakerna? 380 eller 20. Va? Ja. Vad är det där? 245. Ja, men det är peanut butter.
Ja, men det kommer äckligt. Nej, fast fatta mycket extra kalorier det här på att dricka. Ja, alltså det här är ju... Alltså, jag lovar, är du då på kvällen och du har liksom så här. Nej, det här kommer inte vara gott, tro mig, det kommer fan inte. Men är du på kvällen och det är så här 1k kvar, eller nej, typ 2k kvar, ja. Då kommer du vilja ha de här extra kalorierna. Ja, men... Fan vad kolan var. Men vad fan... Ja, ni bestämmer. Jag går på peanut butter. Alltså jag gillar jordnötssmör, men det är tvek om det är gott. Har ni ätit den här? Nej, men alltså vad fan, det är fryst. Eller ja, kommer inte vara. Ja, det är glass. Ja, men det är intressant att det är jordnötssmör och sen vanlig glass. Ja, jag tar en sån där. Ja. Hej. Hej. Har du några pillar? Ja. Har ni fått tillstånd för det? Ja. Utav vem? Det var någon vakt där vi frågade. Någon vakt? Ja. Jag måste höra med butikscheferna, han är inte inne. Nej, de har ingenting att säga. För att det, man får inte filma. Den här grabben sa att det var lugnt. Ja, fast man får inte filma eller ta kort. Det är så jättelivigt. Ja, men vi stänger av. Ja, tyvärr. Alltså, det är, man måste ha en sån. 210. 210, den åker in. Och det är sista som åker in. Ja, efter Libe. Okay. Bra där. God jul. John, det är ju vatten du pratar med. Det är fan inte långt ifrån oss alltså. Fuck! 1,5 typ. Åh herre. 84,8. Det var 0 i min... 84,8. 0 i din mage. Alltså jag har inte käkat sen... Det var fan många timmar sen alltså. Läkigt värre. Hallå, vet du vad vi gör? Nej. Gissa vad vi räcker. Ja, 50k alltså. Ja, men vad? Vad är det för något? Fan, hur fan ska jag veta det liksom? Vad tror du? Alltså, det är nog käk alltså. Ja, vad för käk? Käkat jävligt mycket. 5k calorie challenge. Jävlar. Klarar du det då? Alltså, kolla, jag tänkte såhär gå upp klockan 10 i morse och så börja liksom. Senast 10. Men alla bara låg så. Ja, och vi bara absolut kom ner och väckte oss upp i 9. Och så bara, så sån han om här också. Så vi gick upp och käkade typ såhär frukost. Fan typ. Jaha, ni har kört idag alltså. Ja, vi börjar idag. Är det jag som gör? Och jag har käkat 1400 nu. Och jag åt ett helt flingpaket såhär Lion. Vänta, är det bara på 1 och 4? Jaha, jag tror det är klart hela jävla... Ja, men vad? Men det är svårt det här. Vet du hur illa jag mår? Ja, jävlar. Vet du hur mycket socker det är i det här flingpaketet? Och jag bara känner hur det bara är så... Ja, grabbar, tror du att han kommer fixa det här, eller? Alltså, man bara på 1 nu, 1 och 4, ja... Och han strugglar ju rejält, alltså. Han mår inte bra. Jag tror fan att det kommer bli tufft. Det blir tufft, alltså. Ja. Jag bara, flingarna kommer bli lättast av allting. Och jag bara, fan vad svårt! Flingor och mjölk, men jag räknar inte med mjölken. Ja, Sampe, mår du då? Jag mår fan inte bra, jag mår fan för jävligt. Alltså, helt seriöst. Helt seriöst nu. Jag har ätit 1400 kalorier nu. Hela flingpaketet, som ni såg. Det var så jävla mycket jobbigare än vad jag trodde. Jag trodde jag bara, det där kommer bli det lättaste. Men jävlar alltså, det är så jävla mycket socker i det. Och jag känner verkligen, alltså ni tror inte på mig. Nej, alltså jag är ju hungrig, så jag tycker liksom att det är värre. Men ni fattar inte hur dåligt jag mår. Okej, jag har käkat lika mycket kalorier som typ vissa normala personer käkar under en hel dag. Det åt jag fan på typ en halvtimme kanske. Ja, jag mår fan inte bra just nu. Men jag får hoppas att det blir bra snart. Kom ihåg att jag gör det för er. Det är 50k alltså. Och jag kommer må dåligt hela dagen. Jag kommer vara mätt och må dåligt hela dagen. Det kanske är värt att nämna också att man får inte spy när man gör det här. Då har man typ förlorat, va? Eller? Ja, för då åker ju allting ut. Ja, precis. Och
dricka. Ja, jag räknade inte med mjölken jag tog. Det var bara för att underlätta. Det var så här, jag räknade inte med de kalorierna för det är för lätt att dricka. Det kommer att dricka typ skitmycket mjölk och kola och grejer. Så det är för lätt, så det är bara saker man kan äta så räknas. Så där, nu ska du gymma. Jag mår lite bättre i magen nu faktiskt. Det börjar se jämnt ut. Det var som du sa. Efter en halvtimme typ, så blir det lite bättre. Men det är inte mycket bättre, men lite bättre. Så vi ska då gymma nu. Jag har med mig ett paket Oreo och citronkakor typ. Citronkakor, citronmuffisar. Ja, ska försöka äta lite på vägen till gymmet och kanske lite under tidiga gymmar. Ja, så vi ska då gymma nu. Det blir skitnice. Ja, nu kör vi på bussen. Muffins. Vi är på väg till, vart ska vi? Vi drar till Djursholm på. Ja, Djursholm på. Flottiga mörker, eller hur? Alltså, de är inte lika flottiga som andra. Okej, okay. Och hur mycket var det i, ja. Hur mycket ska det vara i alla de här? Jag vet inte. Det är... 800 någonting var, tror jag. Jag kan kolla här så. 840. Men vilket? Det är 840 med. Ja just det var fortfarande paketet. Vatten ska vara nice. Ja vi ska ha tagit vatten. Så det här gott folk, nu är vi på gymmet. Gymmet Stockholm. Och vi ska gymma lite. Jag måste gymma för annars kommer jag typ aldrig kunna bli hungrig typ. Alltså det är bra, det är bara bra att gymma. Ja det är typ för att bli hungrig. Men så jag ska klämma i med de sista muffinsarna jag har här. Och sen så jag går ut och pumpa lite och sen har jag ett par... Vad fan har du den killen? Vi har Oreo-kakor också. Och ja, vi ska käka dem här under gympasset. Det kommer bli skitlökigt men... Ja, så det ska vi göra. Nu kör vi lite gym. Nu har jag käkat upp den här påsen. Och håller fan på att spyr. Hur mycket kalorier är vi uppe i? 2243. Ja, 43. Ja. 43? 43, 2243. Exakt. Då ska jag dricka den här. Vatten, det var fan, det hjälpte fan jävligt mycket så det är nice. Nu blir det cardio. Yes. För jag kommer inte kunna köra något annat typ. Eller vi kör typ lite rygg och lite cardio. Cardio. Nice. En back nu, så väl. Men du kan inte köra... Nej, måste jag göra. De här muffinsarna sitter fortfarande kvar alltså. På riktigt, min kagge. Fan, ut med lite Oreos. Oreos. Du måste ju ha fan när du käkar och kör samtidigt. Ja, okej, gott folk, vi sitter på Donken och jag har beställt en stor pommes, 8 nuggets och sen har vi 2 ostar, cheddarostar, ostar, ingen aning. Så vi ska täcka just det nu, jag är på 2000 kalorier någonting och typ halva dagen har gått, det är ripp, men jag ska försöka klara det ändå. Så jag ska trycka i mig allt det nu och så får jag i mig... Vad blir det? Ja, det blir inte... Jag vet inte riktigt hur mycket kalorier. Det kommer stå på skärmen just nu i alla fall. Men vi ska i alla fall trycka i oss här. Det blir skitnice. Så, let's go! Okej, jag får dyma typ 900 kalorier nu. Bra. Och så har man gärna. Så. Okej, okay. Vad är dags för nu då? Pizzor, nu. Hur många? Ska vi börja med 2? Ja, vi börjar med 2, vi har 3, men vi börjar med 3. Den tredje ligger där inne, och här står Petter Jerry inne och väntar. Ja. Så nu är det liksom,
Nu är de här som ska in. Yes, det ska varma mörd. Sen är det bara, let's go. Och det är med båda de här. 873 i varje. Ja. Så det, att det här är 1 och 9. Ja, det här är bra krubb. Ja. That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm cold. Nu har man gått folk, och nu ska vi göra en väldigt, väldigt cool grej. Vi ska mixa en Ben & Jerry. Och det är peanut butter smak, och jag tycker inte det verkar så jättenice. Har du smakat den innan? Mm, den är fan god. Är god? Ja, jag gillar jordnötssmör, men, just jordnötter och grejer, men det är så här, i glass är verkligen gott. Alltså det var typ fan gott. Det är det? Alltså jag trodde du skulle ha fett äckligt, men det var fett gott. Ja, ah, okej. Okay, okay. Det är typ ungefär 1300 kalorier den här. Så det är ändå rätt bra, men ni tror säkert att vi ska äta den här. Jag ska äta den här. Men det ska vi inte göra, vi ska mixa den. Ska du ha i mjölk också eller? Ja. Så blir det typ en milkshake. Ja, ja, men det är det jag ska göra. Och sen ska jag hälla i så här, kakor och grejer som vi har där. Kan vi visa det? Det här då? Ja. Lite olika. De där kakorna och den där orgen, inte muffin och pizza. Ja. Och jävlar lyckas stå och bita det. Den ska ni där. Och för som undrar, jag är hemma just nu. Jag kanske sa det innan, men jag... Igår och idag så var jag hos min kompis. Och så var vi där och så vidare och käkade lite där, sen gymmade vi och så vidare. Sen stack jag hem. Så ifall ni undrar om jag var hemma där, för det var jag inte. Det är inte mycket du ska ha. Inte för mycket. Nej. Och sen ska vi ha lite kakor och grejer. Bra, Oreo. Ja, för det är Oreo. De där är så här smörkakor typ, eller vad fan det är. Det verkar fett gott. Ja, men det är så här, det där är så här amerikansk. Skit, såhär, riktigt såhär. Choco butter. Ja, verkligen. Fan vad gott. Ska du ge alla? Några stycken. Oreo kakor, det är 800 kalorier tror jag, om jag tar alla. Jag tror det är lika mycket de här som är Oreo. Jag är inte helt hundra. Kör du halva där också eller? Ja, för de här ligger så jävla fult. De låg säkert jättefint från början, men de det ska jag alltid. De levererar det. Ja. Så det blir skitbra. Två till. Sen de här jävla smörkakorna. De är inte i. De kommer vill inte i dem? Nej, de kommer förstöra. De här då? Kung för panda, vad fan är det? Det är jävla bebisgodis. Jag tror jag är uppe i typ 5000 kalorier någonting. Vi står på skärmen hur mycket uppe i. Jag kan vara uppe i 4000 någonting. Eller så är det 5000. Jag vet inte. Jag har en pizza kvar också. Jag tar upp allting förut. För jag orkar inte. Men skitsamma. Du satt ju fel för oss så. Spelar roll. Så drar vi den så. Så, och sen, jag tror det går nu. Kolla i. Ja. Ska du ha ett stort glas? Ja. Är allt klart? Vänta. Det luktar fan inte gott, det luktar bara jordnötssmör. Det luktar jordnötssmör. Okej. Okay. Jag tror att det är typ så här 1700-800 kalorier i den här. Kanske 2000. Vad räknar ut det sen typ. Ja, nu höll vi ner. Det här är bara ett skämt. Det här är ett fucking skämt.
Nej, hela fylldes också. Det är typ, åh, det här är så jävla mycket kalorier, ni fattar bara, inte. Bara käk, alltså man känner såhär hur mycket. Man känner allt socker. Mm. Wow. Det här blir en utmaning. Det är bara, bara hälla i sig. Det är inte bara hälla i sig. Jo, det där är bara hälla i sig. Det går inte. Alltså jag låt, ni som sitter där och kollar på videon, ni är jättehungra nu på kvällen. Eller på dagen, i morgon, vad ni kollar. Ni är säkert skithungra just nu. Ni kollar på den här videon, och ni bara, åh, jag skulle lätt kunna bara trycka in mig den här. Där. Men jag är skitmätt, och jag lovar, skulle ni vara i min situation nu, ni skulle inte kunna göra det. Det är bara hälla i sig bara. Allt det här är mer än vad en normal person äter på en hel dag i kalorier. Vad är normalt är 1,5 till 2K. Det är bara hälla i sig. Nu bara kör. Jag försöker. Minst tavla nu direkt. Det går inte. Det är klart det går. Det satt på det. Jag är redan jag mår redan asilla av all mat. Okej. Det går inte snabbt direkt. Jag typ snabbspolar det här. Ah! Oh! Det är så jävla kallt också. Ser det lite där druckigt? Inte mycket. Men jag tycker vi gör så här då. Du sätter kameran här då. Du sätter dig och dricker, snabbspolar. Det här kommer ta mig en timme. Det här kommer ta mig mer än en timme. Jag vill bara... Heta, jag tyckte det var fan gott ändå. Jag vet. Jag tror det är godare typ med såhär... cookie dough, vad de heter. Och sen ska vi ta en pizza direkt efter det. Ska jag sätta på ugnen så länge? Ja, inte just nu. Och sen... efter det... så tänkte jag... käka upp de där kakorna. Ni ser de här. Försöka få i med dem. Och sen kanske de här, jag får se, jag åt redan ett, jag åt ungefär likadana som här förut. Ni såg på bussen och så här på gymmet och grejer, jag åt det sådana här. Så det var jävligt, jag tröttnar på dem som fan. Så jag kanske käkar chipsen istället, vi får se. Vi kör vidare. Det var gott som fan, alltså helt ärligt, om ni vill ha en fettbomb. Det här var asgott. Jag har fan bara drick upp den här nu. Ja, vänta. Det är halva typ snart. Okej. Nu bara klunka. Fuck, this is... jag måste på med en låt. Ni vet vad låten heter, ja ni vet den där. Jag kör med 24-7. Let's go. Okej, nu kör vi. All right. Alright, let's go, nu kör vi. Ser man ju bra eller? Ja. One, two. Nu kör vi. Drick, kör. Hela, fortsätt. Det är bra. Jag mår fan inte bra alltså. Det är en klump i min mage. Alltså. Det måste vara närmare 2000 kalorier nu. Ja, det tror jag. Det måste vara. Mycket var det hela bilen? 1,3 tror jag någonting. Om alla du är lätt 2. Ja, för minst. Det var typ 800 tror jag totalt med hela här. Vi tog halva typ. Nej, nästan halva.
Men det är typ 400. Och sen tog vi det är typ 300 härifrån. Ja, det, är ändå, det är över 2000 tror jag. Jag har bara känt på. Drick det sista nu. Alltså. Det är gott som fan. Jag mår bra alltså. Jag mår bra. Nej. Jag ska klara ändå. Jag fyllde exakt hela vägen upp hit. Det var alltså det är över 2000 kalorier. Och jag har snart druckit upp hela. Som jag bara druckit 2000 kalorier. Lukta. Nej, jag kommer inte. Okej. Jag vill inte veta om det. Kör. Fortsätt. Jag kommer att slåss. Ja, fy fan alltså. Då är du fan uppe i 7000. Du vet, när du sitter och säger bara drick, jag kan inte dricka. Man måste pusha. Fast, ja okej, okay. Först måste jag hälla i mig allt i munnen. Ja. Och sen måste jag svälja lite i taget. Jag kan inte dricka, det är inte som vatten, Taylor. Det är inte som vatten. Det är såhär tjockt. Ja, det är typ en milkshake med bitar i. Ja, precis. Tänk såhär, fet lyxshake på Max. Fast värre. Alltså, rip abs alltså. Det där är rip. Det är inga abs. Bara kör. Men okej, nu håller du käft. Okay. Det är så lite kvar, kör nu va? Hur mår du? Ska ta en liten paus efter det här? Jo, okej. Jag vet inte, ser man hur mycket är kvar? Det är inte... Det ser man. Alltså... Jag vet inte hur mycket jag är uppe i, det är det som är grejen. För jag vill fan klara det här. Kör. Fan, sitta halva. Sista då. Yes. Klar. Är lite kvar. En zoom. Ja, det där. Vi tar det som tom. Ja. Sälj. Okej. Det är jättelikt kvar då. Så här mycket är kvar. Ingenting. Ja, det droppar lite. Okej, jag har precis klämt in min shake nu på... Jag tror, ni ser ju om jag felar inte på skärmen, men jag tror 2000 kalorier. Och jag säger bara wow. I slutet där, det sista, jag vet inte om du såg det, men det var skitstor sån här bit. Nej. Jo, fy fan eller... vad stor den var. Ska jag ha pausen eller? Fuck no, in med pizzan, nu kör vi! Nej, det tar ju tid att fixa den. Ja, det ska vi mikra? Så där går folk, nu är det dags för en pizza. Det är, ni såg, det var den här. Jag har satt upp den nu, så nu ska jag bara käka den här. Och jag är fortfarande skitmätt från Ben & Jerry och den här shaken jag drack förut. Alltså det var helt galet. Men nu ska jag trycka med en pizza. Det är typ 800 kalorier någonting eller en sån här. Så vi får se hur det går. Men vad fan är det där? Ja, det går säkert skitbra. Vi får hoppas att det går. Let's go. Hur fan. Det är svårt. De här sista alltså. Alltså det var första slicen. Jag menar inte så. Men jag menar så här. Sista käket liksom innan man är klar med challengen, det är galet. Men det där var en slice. Nu är jag fyra kvar. De andra är typ större också. Och det där var fan skitsvårt. Det här kommer inte gå. Och nu var jag sitta utan tröja också för att jag duschade precis. Jag hatar inte på mig tröja på en gång efter jag duschat.
Så jag brukar alltid gå runt utan tröja ett tag. Och sen är det blir lökigt liksom. Men vad fan spelar för roll? Så ja. Sen vill jag ju liksom showa min bicep också. Den här är ganska liten, den här slicen. Så vi trycker in den här. Tre kvar, vi har käkat två. Lite vatten. Jag såg att en annan youtuber som heter Jessica någonting, hon har typ så här, hon har också 50 000 prenumeranter någonting. Hon upp en video i början av den här veckan att hon, ja nu är det lördag när jag spelar in där, så typ hon upp, jag tror det är tisdags eller någonting, onsdags, jag har ingen aning. Då la hon upp när hon också käkade 10 000 kalorier challenge, eller att hon skulle göra 10 000 kalorier challenge. Och hon skulle göra det som tack för 50 000 prenumeranter. Och ni tror säkert att jag typ härmar henne, om ni är några av er som har sett hennes video, men fan, jag ville göra det här i fan snart ett år, alltså i alla fall ett halvår. Men och jag vet inte när jag ska ha gjort det liksom och sådär. Men jag tyckte nu att det passar bra till 50k subspecial. Och jag har ju snackat om det här väldigt väldigt mycket i mina livestreams. Ni som kollat mig på min stream på Twitch. Så jag har snackat om det här i typ någon vecka i alla fall. Och sen la hon upp den här videon den här veckan. Så liksom jag har haft planer på att göra det här. Alltså långt innan hon upp sin video. Absolut inget liksom fel att hon upp en sån video någonting. Det är bara, alltså jag kollade på hennes video, den var nice och allting. Bra jobbat förresten. Jag tror du klarade upp 5000 kalorier tror jag det var. Någonting. Det är fan bra. Det är jävligt bra. Så tumme upp till dig. Men grejen är att så ni inte tror att jag bara, alltså bara här med henne rakt av liksom. För jag har velat göra väldigt länge. Och då vet ni det. Vi rullar in på den tredje. Let's go. In the dark we fight, you take the wrong and you make it right. Like a firefly, you're glowing at night. So don't make it hard, don't let me go. Tar en slice till. Nu två kvar. Fy fan vad det är jobbigt. Just det, jag kommer att tänka på en annan grej. Jag har inte sett någon annan 16-åring göra den här challengen. Jag är 16 år, jag är född år 2000. Jag fyller i mars, så jag är 16. Och jag har inte sett någon 16-åring göra den här challengen. Jag tror, alltså det finns ju säkert någon som har gjort det, men jag har inte sett någon video på det. Men, alltså jag vet inte. Jag tror inte det är så här skit många 16-åringar som har gjort det här. Och det är, tänk så här, jag är den första liksom. Nej, jag tror inte det. Men jag har inte sett någon annan göra i alla fall. Och definitivt inte i Sverige. Det har jag inte gjort. Men det känns lite så här nice ändå. De jag har sett som har gjort det här, de är typ så här 20 uppåt liksom. 30 typ så här. 20-30. Sitter jag 16 bast. Gymmat i 2 år. Och ska trycka in med 10 000 kalorier. Det är fan sjukt alltså. Nej, men helt seriöst nu. Jag mår skit illa. Alltså verkligen jätte illa. Jag har en slice kvar. Vi ska få ner den här. På något jävla vänster tar jag fram en påse. För helt ärligt nu. Jag kommer nog spy snart tror jag. Men man får inte spy. Jag ska försöka inte spy. Men jag har en påse i fallet liksom. Nu kör vi. Inga konstigheter. Inga konstigheter. Nu kör vi. Kom igen. 3, 2. En tugga slice har tagit mig typ 2 minuter. Jag har inte svalt den. Jag har inte spytt på. Vänta, åh nej. Och det bubblar. Jag kommer spy. Jag var jävligt nära på spy precis. Alltså riktigt nära. Alltså det var inte så här att det var, alltså jag hade typ, det låter äckligt. Spyan var typ
på väg upp i halsen. Alltså jag är helt seriös. Jag var helt hundra. Jag, vet, när man spyr då är det så här, ja men nu får du ge upp liksom. För då har man inte klarat det. Men jag ger upp nu. Så bara, nu spyr jag. Så bara tog jag allt vad jag hade typ för att spy. Men sen bara, det bara satt fast. Det bara satt fast. Jag kom inte upp någonting. Jag bara, vad fan händer? Och sen bara, händer ingenting. Men det jag gjorde det var att jag, den här pizzabiten jag tryckte in mig i munnen. Jag spottade ut den här. Det är det jag spottade ut den i påsen. För det gick inte. Och det kommer inte gå att käka den här heller. Så jag får typ ta bort lite kalorier. Jag vet inte hur mycket, men det får jag välja sen. Så får jag äta mer av något annat senare. För just nu mår jag inget bra alls. Det är inte så här något skämt nu. Så jag mår verkligen, verkligen jävligt dåligt. Just det, jag glömde säga det. Klockan är så här mycket just nu. Ja, den är 21.16. Och jag har fram till 12 på mig. För då är det en ny dag helt enkelt. Och grejen är, jag har fan gjort det här under 12 timmar. För jag började käka frukost vid typ 11 någonting tror jag. Och klockan är om 2 timmar. Alltså grejen, egentligen får man typ 24 timmar på sig. Man får börja vid 12 liksom på natten. Men det gjorde inte jag. Jag började på morgonen. Eller på morgonen, jag började typ 11-12 typ. Så jag gör det här liksom under korta, alltså halva den tiden. Jag är besviken på mig själv som fan, det är. För jag trodde verkligen jag skulle klara det här. Men fortfarande, det är galet svårt. Så jag är liksom ändå lite så här halvt stolt. Kan vara det. När man har käkat mat liksom. Skitsamma, jag ska upp och vila nu. Vi syns om typ 1-2 timmar. BRB. Nu sitter vi igen. Jag tror inte jag visade det förut. Eller jo, det kanske jag gjorde. Nej, det gjorde den. Nej, jag har ingen aning. Skitsamma. Jag åt i alla fall upp Oreo-paketet förut. Jag käkade bara typ halva förut. Jag hade halva i min shake. Men jag åt upp dem sen. Jag tror jag filmade. Nej, jag kanske inte gjorde det. Ja, skitsamma. Samma sak med den här. Åt upp hela paketet också. Men det var inte så jättesvårt faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men det är ändå kalorier som räknas helt enkelt. Så vi ska käka det sista nu. 2000 kalorier till. Jag har en ny spypåse för min morsa gömde den andra typ. Och det vi ska göra nu, det är att vi ska käka chips. Så jag har skrivit upp här, det är, i hela chipspåsen är 1430 kalorier. Så det vi ska göra är att försöka trycka ner hela chipspåsen. Det kommer aldrig gå. Det kommer fan aldrig gå. Det kommer fan inte gå. Jag ska ringa min kompis nu och säga hur det går. Han får fan pusha mig lite alltså. Det här går fan. Nej, 8500 ungefär. Jag har en halvtimme på dig. Ja, men du fattar inte alltså. Det går inte. Jag mår så jävla. Jag håller på att spyr varje gång jag tar ett litet chips. Alltså du måste. Samt, du har fan en chans liksom, i livet att göra det här. Och du har en halvtimme på dig. Jag vet, alltså, jag vill så gärna klara det. Alltså. Kör olivolja eller spar kör du en glass och mixar. Gör det till en milkshake. Och du vet, Benny Gärde-grejen, det var det bästa. Alltså om du ska köra det här, kör typ tre sådana så du har 10 000. Men jag har inte glass hemma, gör en milkshake. Ska jag göra det? Ja, det får du. Jag kommer spy efter, men då får jag fan göra det efter 12. Ja, du får spy efter klockan 12. Eller ska jag typ trycka i mig lite muffin? Nej, inget sånt. Du måste fira i. Kör en fucking milkshake och bara mixa i massa grejer, såhär kakor och sånt. Ska jag göra det? Ja, du måste göra det alltså. Ja, jag skiter i chipsen för det är så jävla torrt och äckligt och jag mår bara illa av det. Ja, exakt, gör det. Ja, så jag gör en milkshake då. Ja, du måste ha något såhär kallt, såhär svalande, lite såhär, inte som man vill ha liksom. Ja, precis. Ja, bra. Ja, men jag kör och ringer sen när det går, ja. Ja, gör det. Ja, tja. Vi skiter i chipsen. För det går inte. Asså, jag måste illa. Vi ska göra milkshake. Det blir mycket bättre tror jag också. För det är så jävla toppäckligt med chips. Och det var lätt som fan att trycka ner en shake. Så jag tror vi gör det.
inte om den här är klar eller någonting, men jag kommer bara hälla i allting nu. Jag orkar fan inte längre. Och klockan är fan 10. Oh, jävlar. Den är 50. Jag har 10 minuter på mig. Jag har fucking 10 minuter på mig. Och hälla i mig det. Luktar så jävla äckligt. Jaha, jag fick fan i allting. Ja, oh, nice. Fan vad lite det. Kolla. Ser ni? Här liksom. Ja, skitsamma. Vi ska sänka den här nu. Jag vet inte om det är 10 000 kalorier efter det här, men jag tror det. Men vi äter väl något mer sen också, tror jag. Ah, ja, nu sänker vi den här. Skål! Fy fan, vilken sockerbomb. Det var att min andra käke gjorde. Då hade jag mer mjölk i. Så det är därför det blev så lite. Nu. Och den här var så jävla tjock. Den andra var mer liksom... Jag vet inte, vattnet måste jag. Jag kommer att spy snart. Så... Men jag får spy efter 12 om jag klarat det, så det är lugnt. Jag kommer spy ändå, tror jag. Ah, ja, vi fortsätter dricka, let's go. Det är 8 minuter kvar, det är fucking 8 minuter kvar. Kom här. Jag har fått i mig halva typ. Åh, det är så jävla äckligt. Åh, fy fan. Alltså, jag undrar hur många gram socker jag har fått i mig idag. Jag tror jag kommer få en jävla sockerchock. För innan, alltså innan det här, när jag var på mitt rum nu precis, eller ja, typ en timme sedan. Alltså ni fattar inte, jag bara satt och skakade. Jag satt och skakade och typ kunde inte bara sitta still. Jag bara hoppade runt och bara gjorde allt möjligt alltså. Vi sänker sista när vi kommer. 6 minuter, okej. Det är jättelite kvar. Åh, oh, fy fan. Åh, oh, shit, vad äckligt. Okej, okay, nu kör vi. Nu kör vi sista. Fem minuter kvar fortfarande. Jättelite kvar här. Jag tycker jag sitter nu. Det gick lättare att ha så här vatten till. Okej, det är lite kvar. Nu är det ingenting kvar. Så jag tror jag klarar det. Jag tror jag klarar det på riktigt. Tyvärr Samuel, men du klarar faktiskt inte det här. Så ja, jag är ledsen, men du klarar inte det Samuel. Men du kan tro ändå. Nej, alltså jag har fått i mig lika mycket kalorier som en normal person får typ på en vecka. Har jag fått på 12 timmar. För jag började idag klockan 11, typ 20 tror jag började käka. Och nu är klockan 11:59. Så det är nästan 12 timmar. Okej, det är 2 minuter kvar. Jag öppnar upp de här kakorna och bara trycker i mig några till. Ifall att jag inte har klarat det. Jag käkade bara en kaka, sen orkar jag inget mer. Och det blir typ 9300 kalorier någonting. Kanske, ingen aning. Inte 10 000 i alla fall. Så jag klarar inte. Men ja, skitsamma. Okej, jag måste ju tacka. Eller, jag vet inte vad jag ska tacka för. Men alltså, jag klarade challengen, tror jag. Jag är inte helt hundra fortfarande. Men jag tror jag har gjort det. Men även om jag inte har gjort det så ska jag liksom göra en grej nu. För att jag inte klarar det. Men om jag klarar det så ska jag göra också en grej för att jag klarar det. Så, jag är ute i shorts. Jag har ingenting här under, så jag ska ta med tröjan, ta med de här fotbollstofflorna. Det är stenhård snö för det är så jävla kallt ute. Och sen ska jag typ rulla runt lite tänkte jag. Gör lite kullerbytter. Bara ha lite kul i snön. Så vi tar oss de här då. Uff. Nej, men dra åt helvete vad kallt. Fy fan. Den hänger vi där.
Ska jag ringa massa va? Eller? Nej. Okej. Okay. Ja. Oh. Nej, men där kommer jag skitont ju, vad fan. Ja, oh. Nu kör vi. Jag är kullerbytta. Jag är kullerbytta på riktigt. Jag gör kullerbytta. Okej. Okay. Nu kör vi. Okej. Okay. Stå på händer då. Stå på händer. Ah, min mage. Det är så jävla ont på alla grejer i magen jag käkade alltså. Chilla. Vänta, jag ligger upp igen. Ah, mina fötter. Jag känner inte mina fötter. Jag känner verkligen inte mina fötter. Kan vi... kom ihåg att det är för 50k. Det är för er nu. Det är, alltså jag gör det för er. Kom ihåg det. Okej. Okay. Vi rullar. Igen. En kullerbytta. Nej, jag kommer spy. Vänta. Vi ska göra två kullerbyttor ner. Inte bara en. Okej? Okay. Det blir sista. Nej. Det går fan inte. Jag måste gå ner fort. Kom fan. Åh, där går det. Aj. Nej, okej. Okay. Som du ser i mina fötter, och jag börjar blada där till och med. Lite grann, inte mycket, men lite. Mina fötter är jävligt röda. Jag känner att jag aldrig varit så här kall. Men det var kul, en liten stund. Det var det absolut, så vi hade roligt i snön. Okej, okay, så nu är jag i mitt rum och jag har rullat runt i snön. Jag har käkat 10 000 kalorier, tror jag. Jag tror det är 10 000, alltså jag är inte helt hundra för jag... Jag räknar inte riktigt till slutet där. Men om jag kanske har fel, ingen aning, men skitsamma. Det här är fan det sjukaste jag har gjort typ. Alltså på riktigt. Den här challengen, det är ingen vanlig challenge som folk gör på YouTube och grejer. Den här challengen, den är fan sjuk. Den är fan i mig sjuk. Den tar en hel dag att göra och det är liksom... Det här är wow. Jag räknade ut att jag gjorde det på 12 timmar, 12 och en halv timme. För jag började vid typ så här 11:30 tror jag någonting. Började käka frukost. Och jag blev klar prick vid typ så här 23:58, 23:59 typ. Åh, shit, jag mår så jävla illa alltså. Grejen, man får tydligen 24 timmar på sig. Det visste inte jag. Så jag hade kunnat börja vid så här 12 på natten. Men jag gjorde det på liksom hälften av den tiden. Och jag är liksom 16 år gammal och jag har inte gymmat så jävla länge. Jag själv tycker det är fan bra jobbat för alltså jag har inte sett. Jag sökte på YouTube precis. Alltså någon 16-åring som gör det här. Jag hittade typ någon. Alltså det var fan, det var typ ingen som hade gjort det alltså, helt seriöst. Eller det kanske, jag kollade inte riktigt noga, men det är säkert, det kanske är en del. Men jag såg inte många. Hur jag mår nu. Jag mår ju bra för att jag tror att jag klarar det. Eller jag hoppas det. Min mage är jätteuppsvälld. Jag gick och vägde mig precis. Jag vägde ungefär 91 kilo. Och jag väger annars 86 någonting. Så jag har gått upp en del. Men det är bara tillfälligt. Så imorgon väger jag nog säkert 87 kanske. Men inte typ mer än det tror jag inte. Okej, mitt minneskort tog slut. Alltså jag har legit använt 4 minneskort tror jag. Ska visa här. Här har vi 3. Och så har jag 1 i nu i kameran. Och jag har behövt använda 3 olika minneskort för den här videon har typ blivit över, ja, med allting är det flera timmar lång. Det här blir nog min längsta video på min kanal, det är fan sjukt. Men skitsamma, jag vill bara tacka så extremt mycket för 50 000 prenumeranter. Det är därför jag gör den här videon för det första. Och alltså jag fattar inte vad fan kommer alla prenumeranter från. Det är helt sjukt, nej men på riktigt, jag har sagt det innan, men det här har varit en dröm en längre tid att liksom bli stor på YouTube någon gång. Och jag har kämpat för det i flera år. Och jag vill bara tacka er som fan alltså. Alltså du som prenumererar på min kanal, du är en riktig jävla king. Och jag menar verkligen, jag är helt seriös nu. Jag uppskattar det som fan till 110%. Och prenumererar du inte nu på min kanal, då tycker jag att du ska göra det alltså. Jag kommer inte ångra dig. På riktigt nu, den här videon. Jag har nog aldrig lagt ner så mycket tid på en video som den här. Och det här kommer nog ta några timmar att redigera och rendera och lägga upp. Så det här blir sjukt, det här blir sjukt. Min längsta video på min kanal kommer nog bli också allting. Skitsamma, nu sitter jag och snackar skitlänge. Men skitsamma, den här videon
jag har lagt ner så jävla mycket tid. Och kollar ni på det här just nu, har ni kommit så här långt i videon, då är jag bara sett en riktig jävla gud alltså. Men på riktigt, glöm inte att lämna en like på den här videon. Följer ni så jävla mycket tid på den här videon. Och fan, jag lade ner 2 dagar typ. Och jag har käkat så jävla mycket, jag har mått så jävla dåligt. Så lämna en like, prenumerera på kanalen om ni är nya. Eller om ni liksom inte prenumererar på kanalen, gör det. Och det vore jävligt sjukt. Kommentera också vad ni tycker om allting. Alltså ni får fan skriva vad ni vill. Alltså jag har ingen aning. Jag kommer läsa typ allt. Följ min Instagram, Sampo vet det där. Jag uppdaterar jävligt ofta. Så in och följ Sampo vet på Instagram. Likea mina bilder, ni vet det där. Kommentera king, lägga allt sånt där. Ja, vad fan ni vill. Det vore riktigt nice. Jag länkar allt i beskrivningen. Jag heter Sampo vet på Instagram annars. Skitsamma, det var allt den här videon. Den var jävligt lång, jag vet. Jag sitter och snackar här, men på riktigt. Tack som fan för 50 000 prenumeranter. Nu är vi halvvägs till 100k. 100k ska vi nå 2017. Det är spikat. Ha det bra. Hej.